Jag tror det räcker. Är du grabben? Det är kört. De öppnar till 5-5. Alltså det? Ja. 25 spänn för en bärs. Ja du, det är hårda tider. Känner du ägaren här? Nej för fan, nej. Han är ny här sedan ett år tillbaka. Nej då, för fan, han den jäveln gör stålar mot tro. 25 spänn för en bärs. Mm. En liten jävel. Det är inte klokt. Sådan är kapitalismen nu. Är du kommunist? Nej, polis. Jaha. Ja, det gör inget. Jag ska ändå dra. Vad är det som har hänt? Är han skadad? Jävla tyn! Jörgen! Oh. Vad är det som har hänt? Vad har du gjort? Ge mig konjak. Vem är du? Kriminalinspektör Hössel. Vi talas vid för ett par timmar sedan. Ta en själv om du vill ha. Jag har bil. Får inte ens sluta dricka när de kör. Nej, det är ett hårt liv. Vad var det som hände egentligen? Ingenting. Ingenting? Nej, jag ramlade bara. Aha. Och slog dig i magen? Ja, på bordshörnan. På bordshörnan. Ja. Ja, men då är det som statistiken säger då, att det är i hemmet och på arbetsplatsen de värsta olyckorna händer. Ja, jag blev drabbad själv nyss. Ja. Vem var det? Vem då? Hon som sprang härifrån, vem var det? Alltså, det var Saga. Saga Sjöder. Din sekreterare? Sekreterare. Vilka avanser tror man har i den här branschen? Nej, Saga är en släkting. På långt håll. Hon brukar hjälpa mig med pappersjobbet ibland. Varför slog hon till mig? Inte fan vet jag. De där två killarna som gick precis innan jag kom, vilka var det? Två killar. Två killar, ja. Du har ju gjort en anmälan att du har blivit utsatt för hot. Det var ett misstag. Misstag? Som det med bordshörnet? Ja, det var ett skämt. Det var en kompis som skojade med mig lite och jag missförstod. Ja, så jag gjorde en anmälan. Kul. Ja. Och det är mitt jobb att utreda den, så det... Det hade varit det. Om jag inte hade tagit den tillbaka. Vilket jag alltså gör nu. Ja,
ska vi säga om det här? Ja, just det. Vad ska vi säga om det här? Det är ju inte ens mitt jobb. Du, kan inte det här ligga tills Simon kommer tillbaka? Nej, det går inte. Ingen som vet hur länge han tänker vara tjänstledig. Ja, det är rätt sjukt med det med. Då borde han ju vara sjukskriven, inte tjänstledig. Väldigt roligt. Ja, han har varit lite konstig faktiskt de sista veckorna. Hej. Roland. Vad har du gjort? Kom in. Hej! Hej! Grattis! Vad har du gjort? Simon är fullständigt tokig. Han är alldeles galen. Kom in. Nadja. Du, tala om, vad är det som har hänt? Jag ska sätta på kaffe. Simon ska där. Pappa där. Du. Ska jag gå och prata med pappa? Jag vill att jag somnar för mig. Spring till mamma det så ska jag gå och prata med. Hur är läget? Åt helvete. Är du sjuk? Nej, jag är inte sjuk. Ja, vad är det då? Det har inte du med att göra. Simon, vad är det frågan om? Ja, men jag vill inte snacka. Varsågod. Vad är det som pågår egentligen? Vill du ha socker? Är det någon som har slagit dig? Skulle du vilja ha vänligheten att gå nu? Vad är det frågan om? Du, om inte du går frivilligt då kommer jag bokstavligt talat att kasta ut dig. Ja, jag begriper ingenting. Nej, men det kan inte vara Simon som har slagit henne. Nej, det är något konstigt med det här. Jag tror att jag ska ta och snacka med Saga Sjöder imorgon. Var det hon som klippte till det? Ja. Stackars Roland. Blir du inte utkastad så får du örfila. Det skulle inte vara bättre att få höra henne ikväll. Ja, nej. Så det går inte för att jag är upptagen. Jaså? Men vadå? En dam. En dam? Vilken dam? Ja, alltså även om du är min chef så tror jag faktiskt inte du har med det att göra. Ja, jag visste. Nej. Berättar du inte så sätter jag Säpo på det. Vem? Säpo! Aj, aj, aj. Fint tycker jag. Nej, jag menar föreställningen. Ja, det menar jag med. Men vad trodde du jag menar? Nej, allvarligt talat. Jag har lite svårt att hänga med så hänga den där. Hur gick det egentligen? Jag har librettot där uppe. Kan jag gå upp och se efter? Ja. Eller något. Mm.
Vad vill ni? Varför slog du mig? Jag visste inte att du var snut. Ska du bura in mig nu? Nej, jag vill bara ställa några frågor. Kan jag komma in? Vem fan är det där? En snut. Ja, eller kriminalinspektör om man skulle vara riktigt exakt. Fan, släppte jag in honom för? Och jävligt illa att vara i samma rum som en snut. Det är skönt att vara omtyckt. Har han gått? Ja, han gillade inte honom där. Ja. Kriminalinspektör Hassel, jag är här för att ställa några frågor till Saga. Ole Ring? Ja, min fästman. Vad hände hos Ljunggren? Jag vet inte. Han säger att han ramlade och slog sig i bordskanten. Gjorde han det? Ja, om man säger att det var så, så var det så. Varför slog du till mig? Ingen idé att försöka lära snuten att uppföra sig. Nå? Men jag trodde du hade gjort honom illa. Jag kom ju dit efteråt, alltså måste det ha varit någon annan. Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Jag vet ingenting. Proffsjobb. Han slog sönder 43 bilar utan att lämna så mycket som ett halvt fingeravtryck efter sig. Jag var nere sen och förhörde ägaren, men det mesta han sa det var ingen aning. Han hade inte hört något och inte sett något. Nej, inte känt något heller förstås. Jo, han hade fått ett par rejäla smällar här, tror jag. Nå, hittar någonting på Saga Sjöder? Nej, ingenting. Men släkten i övrigt. Får jag börja uppifrån pappan, David Sjöder. Driver en massa krogar i stan, villa på Djursholm. I? Va? Inte på. I Djursholm. I Djursholm. Gift med en Laila Sjöder, om man inte har bytt sen det här skrivs. Men det är knappast brottsligt, synne. 9 gånger har han fått böta för att ha anställt folk utan arbetstillstånd. Om han inte ens uppehållstillstånd. Ett flertal gånger har slarvat med inbetalning av arbetsgivaravgift. Ja, det där är så banalt så det är pinsamt. Sonen Sten, Sagas bror alltså, är lite originellare. 7 år för mordbrand. Frigavs efter 4. Kom ut från Kumla för en månad sedan. Mm. Här finns en massa trevligheter. Misshandel, rån, olaga vapeninnehav, grov stöld och så bilstölder naturligtvis. Trevligt, titta. Har du foto? Ruda. Det är han. Vilken han? Mm. Han som var i Sagas lägenhet, han som stack. Ja, ett ögonblick. Titta dig, Roland. Ja, hur går vi vidare härifrån? Ja, Hassel. Ja, Ljunggren har tagit tillbaka sin anmälan. Vadå? Ingen anmälan, inget brott. Ja. Bara en massa av misstänkta. Sjöder har krog, Ljunggren har krog. Ja, ja. Kan det vara en tillfälle? Ja, kom. Vi får titta närmare på familjen Sjöder. Det var Nadja. Det gäller Simon. Simon, Olle! Simon! Vi hoppar in här bak. Hej, Roland. Varför är bilen med dig? Sköta hustru har återkallat mig till verklighet. Sitter du bra, gammal? Stopp! Jag berättar vad jag är i bilen sen. Hopp i då! Skynda! Och den här utflykten, har den någon adress? Norra Bantorget, bussterminalen. Roland, du är inte sur. Vad har man vänner för? Det här det är ingen utflykt, det är en flykt. Mamma, blir slagen. Shh! Vänta, pappa berättar. Vadå flykt? Jag måste svass där. De som hotade Ljunggren, de hotade mig också. Men det gav jag fan i. Ända tills Nadja kom hem hade blivit misshandlad. Då blev jag skraj, då la jag av. Men jag säger det är fel, men Simon lyssnar inte. Han... Tänk om de hade gett sig på barnen. Jag säger det fel. En polis kan inte lägga av. Han måste göra det. Det är rätt, Nadja. Jag har fullständigt rätt. Fy fan. Hur känner du nu då? Ja. Jag
bättre. Så nu ska Nadja och ungarna hem till min syra tills det här är över. Se till honom. Mm. Tillbaka igen. De förvannade beskyddarligorna, de är ingen nyhet. Men de är lika avskyvärda för det. I Europa har vi tidigare varit förskonade från sånt. Till nu. Jag har fått rapporter från Bonn, Amsterdam, Köpenhamn. Och nu har de kommit hit också. Ja, vad gäller det för branscher där då? Ja, det är små affärer. Porrklubbar. Mindre restauranger. Typ kvarterskrogen. Ja, jag har inte många år kvar i det här jobbet. Jag vill inte lämna efter med ett Stockholm i kaos. Så vi får lägga på ett par kol. Ja, då är det bara det att vi har ju ingen anmälan. Nej, det är sant. Ja, men inte Nadja vill anmäla överfallet förstås. Ja, förlåt mig. Glöm bort det, det var dumt. Ruda. Det var som fan. Ja, Hassel och Palme här. De kommer med samma. Nu har vi nog en anmälan. Ljunggren har fått besök igen. Ja, det verkar inte som du har betalat. Ljunggren, du behöver all hjälp du kan få. Så berätta nu om de där två killarna. Det var ett misstag. Det var ett skämt. Jaha, du. Och det här också var ett skämt. Nej. Det här har några tjuvar gjort. Tjuvar? De skulle aldrig slå sönder sprit. Nej, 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 nej. Det är hårdvaluta. Ljunggren. Lägg av nu, va. Du vet och vi vet. Du kan ju få polisbeskydd. Polisbeskydd, tack du. Och någon anmälan om hot, det tänker du fortfarande inte göra? Nej. Ja, jag kanske anmäler det här inbrottsförsöket. Om det är någon idé. Allt jag ägde plus en del som jag lånat ihop har jag satsat här. Fan! Du tror inte att David Schöder skulle kunna hjälpa till att finansiera återuppbyggnaden av det här? David Schöder hjälpa? Han är så jävla snål så han skulle inte bjuda på en förkylning ens. Vad tror du om Ljunggren? Han är rädd nu. Ja, jävligt rädd. Han tänker inte ta några risker, så honom kommer vi nog inte få något ur. Men vad gör vi då? Ja, jag för min del tänker ta ett snack med Saga. Om hennes bror Sten. Tror du han är inblandad? Absolut. Imorgon är det jag som knackar dörr.
kvinnlig beskyddare. Nej, de knackar nog inte på rutan, hör du. De slår nog in den. Förresten, du, så tror jag inte de har några tjejer i den där organisationen. Alltså, nej, du har dina fördomar, du. Ja, och du, jag trivs med dem. Kan jag köra dig hem? Ja, tack. Har du hört något från honom? Vem? Nadja? Nej, för tusan, de är inte framme än. Har inte du lust att hänga mig upp på nu? Nej, jag ska hämta Virena. Hon jobbar natten. Virena? Hon på sjukhuset? Ja. När får man träffa henne då? Ah, inte än, hörru. Nej, jag kan inte skämma bort när med att visa upp vilka som är ens kompisar så här tidigt. Nej, nej, nej. Nej, det är begripligt. Ja, inte sen. Jag måste nog kila hem nu. Du stannar här. Eller tänker du svika ännu en kompis? Det där var inte snällt sagt. Kanske ett nytt libretto också. Ja, såna är de. Jag kan inte svika honom. Om han inte vill säga någonting, då kan inte jag säga det. Han har roat sig med att slå sönder hans krog. Det finns inte en hel pryl kvar där. Nej. Och om det händer Ljunggren något, förstår du, så faller en del av det ansvaret på dig. Jag har ingen rätt att säga så. Nej. Jag säger det ändå. Var är Sten någonstans? Han har flyttat. Jaså. Vart då då? Ja, även om jag visste det skulle jag aldrig säga det till dig. Ni har alltid förföljt honom. Ja, inte helt utan orsak, va? Han har alltid fått skulden för allting. Jag vill bara prata med honom. Mm. Prata. Ja, då får jag tacka så mycket. Mm. Tack. Tack. Ja, goda, det här var från polisen. Ja, goda. Jag hoppas att jag inte gör stör. Nej. Jag skulle gärna vilja ställa några frågor. Ja. Varsågod. Tack. Ja, det gäller en liten incident som... Det var inte meningen. Jag visste inte att det här var snuten. Gå ifrån. Hur känns det? Det ser inte så farligt ut. Nej. Ole menar inget illa. Han menar honom inte. Hur fan menar han? Han menar illa. Han trodde du var någon annan. Han ville bara skydda mig. Vem trodde han att det var? Jag vet inte. Det är någonting. Nej, han är skitskraj för Sten. Du, bara ge honom det här och se åt honom att han ringer mig. Igår kväll fullkomligt pulveriserade de Ljunggrens krogdrömmar. Men ingen har sett någonting, absolut ingenting. Ja, det är typiskt. Och Ljunggren vidhåller att det är ett inbrott. Ta förhör av en Skeder. Ja, vet vi var han finns någonstans? Ja, Skeder har sitt kontor på en krog som heter Lill Pappa. Pappa? Påven. Har du gått på kurs? Ja. Ja, lycka till.
Här är det. Släddrift har vi haft möjligt för unga. De har skidor och... Vad bra. Ja, det var ju få också. Vet syrran är distriktssköterska. Så bättre vård kan inte Nadja få. Hur är det med skallen? Ja. Det kommer och går. Det där är inte att leka med. Du ska ha sett Nadja för 2 veckor sedan, va? De visste precis vad de ska sätta in sparkarna. Antagligen kan inte vi få fler barn. Vad fan säger du? Ja, det är för jävligt. Det vill spela ingen roll att vi har 6 ungar. Vi skulle vilja ha fler barn. Ja, men det är bra. Ja. Tyvärr, det finns inga bordlediga, det är alldeles fullsatt. David Sjöder. Direktör Sjöder, han träffas på sitt kontor. Det är korridoren rakt ner här, det står privat på dörren. Till vänster om de enarmade banditen. Och ena för dörren sitter det 2-armade banditer. Fördomar eller fakta? Fördomar. Varsågod. Ja, men lyssna nu, för fan! Jag har aldrig tänkt på något annat än dig själv! Du lyssnar ju aldrig på mig, för jag... Nej, jag köper ingenting idag. Offerttider är tisdagar och fredagar mellan 9 och 11. Ja, jag har inte precis någonting att sälja. Kriminalinspektör Hassel. Och detta är min kollega Simon Pall. Ja, gäller arbetskraften får jag hänvisa till min personalchef. Vi håller på med en utredning och hoppas mycket att ni ska kunna hjälpa oss med några upplysningar. Ska du inte be herrarna sitta? Det är så förtjusande typiskt för min make att alltid bara tänka på sig själv. Ja, så det här är alltså fru Sjöder? Ja, det kan jag inte neka till. Och sekreterare. Ja, vad bra med familjeföretag. Va? Man delar på arbetet och inkomsterna. Nej, vi har valt att ha det på ett helt annat sätt. Vi tyckte det var bäst med äktenskapsförord. Så att min älskade make kunde äga allting själv. Och ha mig som underbetald kontorshjälp. Vad hade ni för ärende? Ja, en släkting till er, Walter Ljunggren, har råkat ut för en obehaglig sak. Kusin Walter? Vadå? Hans restaurang blev sönderslagen i natt. Kände inte ni till det? Nej, vi umgås inte alls. Har vi anledning att tro att herr Ljunggren har... råkat ut för en så kallad beskyddarliga. Det är så tråkigt. Ja, man undrar verkligen ibland var den här världen är på väg någonstans. Blev Walter skadad? Nej. Har ni själva varit utsatt för något hot? Nej, verkligen inte. Ja, det är möjligt att de kan skrämma småhandlare som Walter. Men inte mig. Ja, men... Sköt du ditt? Var det någonting mer? Ja, er dotter Saga arbetar hos Ljunggren. Alltså, det visste jag inte. Ja, hon lever sitt liv. Och jag mitt. Du struntar i lillan. Det är hela sanningen. Hon har inte nämnt någonting om något hot mot Ljunggren. Och inte till sin mamma heller. Nej. Och er son Sten då? Ja, han sitter för det mesta inne. Även om han råkar vara ute från fängelset just nu. Du har väl aldrig brytt dig om honom heller? Precis som han inte vore din son. Är han det då? Din jävel! Vilken jävla typ! Ja, honom skulle vara ett nöje att sätta dit. Kommer du ihåg vad vi har sett henne någonstans? Ja, det var ju hon som knackade på rutan hos Walter Ljunggren. Ja, duktig polis. Jag undrar vad de två kan ha gemensamt. Rädsla för David Sjöder. Men jag brukar ju tänka dig själv. Va? Du kommer hit från utlandet och försöker få något jobb. Men det finns ju inga jobb här. Ja, legala jobb, alltså. Det finns ju inga. Men du får ta vad som finns, alltså. Då tar du något jobb i köket, va? Lite en usel betalning. Som de dessutom tar skatt på. Och som arbetsgivaren sen stoppar i egen ficka. Han betalar inte in den någonstans. Det behöver han inte göra. Vad fan, för du finns ju inte. Alltså, du finns ju inte registrerad någonstans. Nej, det är inte klokt. Nej, inte sant.
Dessutom finns det ju många som David Sjöder. Ja då. Han är inte ensam. Ja, men varför gör ni ingenting åt det då? Då gör någonting åt det. Vet, man kan inte göra som Clint Eastwood och skjuta ner alla som man inte gillar. Men visst gör vi någonting åt det. En upprensning pågår där, så det är bara det att det tar lite tid. Så, varsågod. Alltså, förlåt. Så. Nej, jag visste ju inte att du skulle komma. Ja, hugg in. Tack. Hålla själv då, för fan! Enrico Marelli. Jag sa ju det! Ett ord om det här, och jag sparkar sönder knäskålarna på dig till att börja med. Hälsa Karlsson att vi kommer tillbaka. Väckte jag dig? Nej då, jag är vaken. Det var en onaturligt dum fråga. En yrkessjukdom. Det har dykt upp något intressant. Alltså vadå? Kasta på dig palterna nu. Och ge dig iväg till Vasa krog på Dalagatan. Får du höra lite fler detaljer? Du ska inte kunna vara lite tydligare. Att telefon kan vara avlyssnad. Kan den? Ja. Du vet hur grann ser på er. Vem var det? Ruda. Vem annars skulle du ringa så här dags? Vad vill han? Jag vet inte. Han är alltid så hemlighetsfull. Du? Mm. Jag drömde att de misshandlade dig precis som de misshandlade Nadja. Du skulle inte också kunna resa bort. Mm. Men jag kan ju inte resa bort bara för att du drömmer en massa otäcka drömmar. Och allt det här hände igår kväll. De tog alltså Marelli, ägaren Åke Karlsson. Var är han krögan nu då? I Schweiz. Jag har stoppat honom. Så från och med nu är du, Åke Karlsson. Jaha, ja. Marelli här. Jag ska hjälpa dig med krögarrollen. Ja, jag ska gå och instruera spanarna. Vi håller kontakten. Hej. Hej. Är du rädd? Ja. Fast om en månad flyttar jag till Italien. Håll ögonen på entrén. Det är det som gäller, killa. Och när hassel i tecken är dags. Så kom ihåg. De ska skuggas, inte gripas. Förstått? Lycka till. Pekka, kom ett tag. Ja. Här är Pekka. Bästa kocken väster om Rovaniemi. Där. Från och med nu är han Åke Karlsson. Åke Karlsson? Verkligen? Kommer du ihåg det nu, Åke Karlsson? Åke Karlsson. Ja, jag är mycket vanligt svenskt namn. Huvudpejver. Ja, ikväll jag kockar relja och dansar tango. Ja, när den svenska flickan syssa hon med öppen mun. Jag sjunger som Jussi Björling. Han är också finsk. Åke Karlsson, trallala. Ja visst, kan du få se ditt kontor också? Ja, det är Åke Karlsson. Ja, Åke, ja. Men du, nej, du behöver inte vara orolig. Nej, inte, det är helt ofarligt nu. Tack, Henrik. Ja då. Men du, kom ner dit och käka förresten. Du kan hålla utkik efter en polkagris med en sån här, vad heter det, propeller. Ja. Jo, kom ner, gör det. För jag behöver aldrig så jag kan få. Jag ska nämligen gifta mig. Ja. Mm. Nej. Jag förstår. Ja. Men, ja, vi ses hemma hos mig ikväll. Ja. Säger vi? Okej. Puss.
Ja, menyn va. Det ser du, det framgår ju tydligt där. Men sen har vi ju dagens. Det brukar vara en kött och en fisk va. I regel. Vinerna, det har du ju här. Fast de brukar ju ta husets då. Halvkaraff eller helkaraff. Och är det som de vill ha från listan skriver du bara upp numret. Och så bordsnumret som börjar från vänster till höger så. Fattar du? Ja, det är ju gripande enkelt. Kan du börja praktisera då, Åke? Hjälp att jag är orolig. Men det kan inte gå fel. Jag har två spanare utanför. Jag kan när som helst få kontakt med Krim. Du behöver inte vara orolig. Jo, alltså en annan sak. Vadå? Det där du sa i telefon om att du funderar på att gifta dig. Mm. Med mig då? Du skrämmer dig. Nej, det förstår jag väl. Men du måste vara så bråttom. Nej. Nej, det är klart. Är du ledsen nu? Ja. Du tänker på ditt förra äktenskap. Jag tänker inte gå och bli dödad. Det tänkte inte han heller. Välkommen. Åke Karlsson. Ja. Finns det något ställe där vi kan tala ostört? Ja. Det där gick det på, va? Du trodde att vi var torpederna. Nej, vi skulle bara presentera oss. Vi är här för att lösa av killarna utanför. Vi är inkommenderade från handeln. Ja. Tror ni att ni klarar av en skuggning? Ja, visst, vi är ju specialister. Oss kan ni lita på. Mig kallar de för jordfot och kollegan här Falköga.
Nej då, det verkar inte bli någonting i kväll heller, nej. Nej. Nej, det är ungefär som att sitta och vänta på tandläkaren. Ja. Vad säger du? Jag kilar nu. Du, jag måste sluta nu. Jag blir ensam i varen, så vi kommer att kila med affären. Ja, men vi ses ikväll. Okej, hej. Hej. Har du öl? Åke Karlsson? Kan vi tala oss vid på kontoret? Jag har lite körigt här just nu. Tar inte många sekunder. Ja, den här vägen. Ja, mina herrar, vad kan jag stå till tjänst med? Jo, vi har kommit för att försöka sälja en försäkring till er, herr Karlsson. Ja, tyvärr så har jag alla försäkringar jag behöver. Ja, inte den vi har att erbjuda. Vad i helvete är det ni gör? Ja, sätt den. Annars går det med dig som är vasen. I dagens läge måste man vara rädd om det man har, herr Karlsson. Vi kan erbjuda er en garanti för att er krog inte kommer att bli sönderslagen. Ut härifrån. Jag ska anmäla er för det här. Ett ord till snuten, och det är det sista du säger. Jag och min kollega är bara obetydliga kuggar i ett stort maskineri, herr Karlsson. Händer oss någonting blir vi bara ersatta av två andra. Vilket ska ni ha? 12 000 i månaden. Det går inte. Det är fullständigt omöjligt. Det går inte. Men så mycket. Min fru... Ja. Det vore väl tragiskt om det skulle hända henne någonting. Ni rör inte henne. Vi vill bara understryka allvaret i vårt samtal. Alltså. Vi kommer tillbaka och då vill vi ha 12 000 i 100-lappar. God afton, herr Karlsson. Snabbare på den, annars åker din korv också. Ja, fan. Det är inte så jävla lätt i den här kylen. Kan inte hitta den? Nej. Oh, vilken jävla spanare. Är han Rico någonstans? Jag vet inte var han är. Ja, men du tar det här. Och så ringer du till Krim och hälsar på mig och säger att de har varit här och att jag skuggar dem. Okej, ta det. Bråttom som fan. Skynda dig. Perkele! Inte kan man ringa till Gorbachev, vad fan. Aj fan, han menar kriminalpolisen. Jag ringer på stoppiden! Ja, Åke Karlsson, vanligt svenskt namn. Ja, han skuckar dem nu och han sa jag skulle ringa Krim. Thank you.
Man skulle kunna tro att ni är nyfiken. Men vi är tvungna att ge er en liten bestraffning. Jag ska ju betala. Så generöst. Han kanske har pengar på sig redan nu. Bara upp med honom mot vägen. Fan vad länge ni höjde. Ja, det var lite problem för kocken på krogen. Han visste ju bara ett namn på dig. Åke Karlsson. Ja visst. I helvete. Ja men Enrico kom sen och då ordnade upp sig. Tackar jag. Om bara de där jävla idioterna från handen hade skött jobbet istället för att pissa och käka korv så hade det aldrig hänt. 18 laxar. Men då får du behålla om du talar om vad det heter. Har de inte dykt upp än? Jodå, de dyker upp ikväll. Så nu är allting över. Inga problem. Nej, ja, det är inga problem. Ja, det är CIL 340. Det här, Cesar Yngve Ludvig 340. Nej, jag väntar här. Ja. Fortsätt du. Kostymen, skjortan, skorna, underkläderna. Vanliga märken, finns i alla affärer. Fickorna då? En nyckel. Och den vet vi inte vart den går. Så var det vapnet. Beretta, 7,65 mm. Går inte att spåra. Avtryck. Säkrade två stycken. Tumme och långfinger har inte varit i närheten av vårt register. Ja. Ja, tack. Nå. No. Margit Karlsson, grönsakshandlare Östermalmshallen. Då åker vi. Vem är det? Jag vet inte. Titta väldigt noga. Jag vet inte. Ljug inte, hör du vad jag säger? Din morsa berättade att du hade bilen igår kväll, jag såg det. Ska du berätta det här eller ska vi ta ner det till krim? Han kommer att jaga mig, ni förstår det här. Vad är det ni förstår? Namnet? Du, kan du ta betalt för det här så länge? Ja. Men kan vi inte gå in här? Kom, här bakom. Ja. Han heter Tore Mattsson. Han har en annan kille med sig. Vem var det då? Jag vet inte. Och det är säkert. Jag har aldrig sett han förut.
Hur känner du Tore Mattsson? Han var ihop med min syrra för ett par år sedan. Men hon gjorde slut när hon insåg hur han var. Hur var han då? För jävlig. Han misshandlade henne flera gånger. Vet du var han bor någonstans? Han slår ihjäl mig. Du, ingen kommer att få veta vem som har sagt det. Säkert. Var bor han? Såg att han gick in i en port på Karlsviksgatan för ett par veckor sedan. Nummer 7 tror jag. Hallå? Äpplet. 3,50. Har du 3,50? Skriv en check, hör du. Lägg av nu, Simon. Det ska gå. Någon gång måste du se. Det är precis som att spela på lotto. Om det ändå fanns någon portvakt. Bingo. Det funkar. Vad försiggår här då? Den där har varit trasig en vecka, så det är bara att gå in. Ja, det var från polisen. Vi söker en herr Mattsson som skulle bo här i huset. Mattsson? Här bor ingen Mattsson. Alltså den. Är han bekant? Annars skulle jag inte uttrycka mig på det viset. Men där har jag sett några gånger. Han går alltid in i Alms lägenhet. Snusk! Nu ska vi se om Mats har nyckelpass. Är du ensam? Ja. Du, jag kollar runt. Vem väntar du på? Ingen särskild. Det är inget bra svar om man vill ge intryck av att vara en intelligent kvinna. Nej, men berätta nu. Jag blev ombedd att komma hit och ta emot kuvert. Var ingen här så skulle jag vänta tills någon dök upp. Och så där utan anledning bara. Ja, jag är av hjälpsam natur. Ja, det må jag verkligen säga. Usch. Synd. Du förstör ungarna. Tack för upplysningen. Vad ska du göra av kuvertet? Skulle lämna det på krogen. Det var pappa som ringde. I den här lägenheten ska det bo en herr Alm. Känner du honom? Nej. Tore Mattsson? Nej, honom är det här. Jag tar honom! Ja du, nu börjar det bli intressant. Sett honom förut? Ja. Skulle du vilja berätta det hela en gång till? Men jag har redan gjort det flera gånger. Det är svårt för att fatta. Så om du skulle vilja vara snäll och ta det en gång till? Pappa ringde och bad mig att jag skulle gå upp till den här lägenheten och hämta ett kuvert. Sen ska jag lämna det kuvertet på din pappa. Konstigare var det inte. Och du visste inte att det var din bror som skulle komma? Nej.
han som ringde. Ja, har jag sagt. Vi får kolla det där med David Sjöden. Välkomna. Varsågod, sitt. Ja, nej tack, vi har lite bråttom. Jag skulle vilja... Jag får inte bjuda på någonting. Nej tack. Ja, tack gärna. Ett glas mjölk om det går först. Ja, visst. Fan, vi har ju precis fika. Men ett glas mjölk kan man få ta. Det är David ni vill tala med, förstår jag. Ja, just det. Ja, han är tyvärr i Köpenhamn. Ja, tyvärr förresten. Jag tycker det är ganska skönt, ja. När åkte han och när kommer han tillbaka? Han åkte igår och kommer tillbaka imorgon bitti. Han kör nog direkt hit för att räkna dagskassorna. Han påminner starkt om Joakim von Anka. Varsågod. Tack så mycket. Och var håller du sonhus då? Låt Sten vara. Alm på Karlsviksgatan, säger det något? Nej, hur så? Får jag fråga varför fru Sjöder har ljugit för oss? Vad menar ni? Ja, häromdagen när jag berättade för er att Ljunggrens restaurang har blivit sönderslagen så sa ni att ni inte kände till det. Trots att vi såg er där samma kväll. Walter och jag är goda vänner. Jag hoppas att det kan stanna oss emellan. Ja, det kan det nog. Tills vidare i alla fall. Ja, då återkommer vi imorgon till David Sjöder. Ja visst, gör det. Då sitter han mitt på golvet och häller en kronor över sig. Tack. Aston Villa, West Ham. Trus. Trus. Så Ljunggren, har en historia med fru Sjöder? Ja, det skulle jag också om jag var gift med David Sjöder. Southampton, Luton. Kryss. Kryss. Hur skulle vi inte kunna ha varit gift med David Sjöder? Fördomar eller fakta? Huddersfield, Hull. Kryss. Fakta. Ja, men du, det finns andra tecken också. Ja, etta då. Etta. Om vi skulle ta åka förbi Ljunggren och visa en kortet på Mattsson. Ja, då kanske han börjar snacka. Ja, sen är det bra för milersättningen. Tjena. Ja? Du skulle inte kunna skaffa någon som hjälper dig med det där. Varsågod. Hur fan skulle jag råd att anställa någon? Ja, inte vet jag. Nej, just det. Vad säger försäkringsbolaget då? De hänvisar till något finstilt på baksidan. Ja, för de tror inte heller på något inbrott. Sluta ljug nu, Ljunggren. Har du sett den här killen förut? Nej. Och nu har jag inte tid med det längre. Tack för ikväll då, grabbar. Har de fått tag på den här galningen än? Nej, inte vad vi vet. Den de tog då, säger han fortfarande ingenting? Nej, stum som en fisk. Ses imorgon. Nej, då sitter det två fräscha här. Ska vi hänga med om? Nej, det behövs inte. Hej! Hej. Kolla att det tänds där uppe. Sjöderspel. Ja. Du, vi låter honom löpa om vi får bilen. Självklart. Nej, absolut inte. Om man försöker förstå det. Att i mitt företag har jag vissa regler. Och de håller vi oss till. Vad gäller så? Ja, vi vill att ni följer med oss. Vart då? Till polishuset, för vi vill gärna ställa några frågor till er. Ja, men kan ni inte ställa dem här?
Ja, vi har också våra regler. Hänger en död i frysen? Vad vet vi? Ja, det är helt klart att det är en ren avrättning. Och att det var samma vapen de använde mot mig när de träffade Mattsson istället. Jag kunde inte få tag i den där Martek. Martek, det är alltså den som David Sjöder påstod han skulle träffa i Köpenhamn. Han har inte Sjöder något annat alibi? Han har inte det, nej. Han säger att Martek aldrig dök upp i Köpenhamn. Och så säger han att han sov i sin egen bil. Sen visar han upp ett bensinkvitto från Jönköping. Men vi håller på att kolla det där. Men det värsta är att vi var ju tvungna att skicka hem honom. Ja, men det är väl inte troligt att han skulle mörda Enrico och sen hänga upp honom i sitt eget frysrum. Om han inte är jävligt smart. Det är han inte. Nej, det är möjligt. Vi testade Sagas vittnesmål på David att han skulle ha bett henne hämta det där brevet, men han nekar till det. På den punkten är jag benägen att tro honom. Det är jag med. Du som har så bra kontakt med lilla Saga. Ska du inte kunna ta snack med henne om det? Jaha, ikväll då? Mm, exakt. Jag vet att du ljuger. Dessutom har jag bevis på att din pappa inte kan ha ringt. Vad är det för bevis? Berätta nu hur det gick till. Jag vet inte vem det var som ringde. Jag vet inte vem det var. Någon ringde och sa att Sten hade gjort en dumhet. Och så sa de att han skulle kunna bli straffad. Och jag kunde då tydligen hjälpa honom genom att göra som de sa. Och sen så sa de att om någon frågade så skulle jag säga att det var pappa som hade ringt. Bra. Vet du vad Sten håller till? Nej. Jag har inte någon. Säkert? Helt säkert. Nej, men hej. Vad bra att du kom. Dig skulle jag ju snacka med. Har du glömt att ringa mig, inte? Du skulle ju ringa mig. Du fick ju mitt kort. Du skulle ringa mig. Mm. Varför gjorde du inte det där? Du hade ju en del saker att förklara för mig, inte? Vad är det för grejer du har ihop med Sten? Ingenting. Ingenting. Din röst glömmer jag aldrig, jag lovar. Du, hör på. Du, din kompis, han snackar utav bara helvete. Du får tro vad fan du vill. Vadå? Vadå för deal? Du, jag ska säga det du gjorde, Nadia, alltså det kommer du ångra, jävel. Hör du vad jag säger? Du skulle bara våga. Du, jag ska säga det. Att om du rör henne, alltså då jävlar.
Men du måste förstå det, Virena, att de här grabbarna menar allvar. Ja, men det gör jag också. Att du är polis, det måste jag lära mig att leva med. Jag kan gå med på att byta ut låset. Jag måste kila nu. Ses ikväll då. Hemma hos mig. Att jag gjorde fel, Yngve, men vadå? Ja, den här jäveln som var ihop med Mats när de överföll mig, han ringde innan att hotade mig att misshandla Virena om inte jag la av. Vad skulle de vinna på det? Du vet väl inte, jag blev rädd, fattar du det? Jag blev jävligt rädd. Ja, det förstår jag. Och Virena vägrar gå med på polisen. Med skydd. Vad fan ska jag göra? Kanske är det? Jag lovar inte för Virena. Hon klarar sig alltid. Jag får en handduk. Ja. Ska du också duscha? Mm. Gör du hem Palm? Ja, jag gjorde det. När då? Så fort Nadja kommer hem. Trevligt. Vi är fyra. Ja. Och sex ungar. Ja, hos Hassel. Och du, Simon, jag vill att du skickar hit någon som bevakar Virena. Jo, men det kan vara en fälla, förstår du? Ja, visst. Ja, det är broligt. Okej, vi ses där nere. Du, Virena, släpp bara in polisen. Kom ihåg det. Ingen annan nu. Lova det. Ja, det är Hassel här. Hör du, jag är på Brasserie Svea och jag skulle... Du, vänta till mig. Jo, som sagt, jag är på Svea, Brasserie Svea. Ja, jag har en skottskada här så jag behöver en ambulans.
Och du, jag vill att du lyser en bil, en röd Fiat, Kalle Erik Petter 499. Kom in med den skjuten! Du, kan du vara snäll och ta med en tvångströja också när du ändå håller på till Palm? Det där sista, det var ett skämt. Ja, grabbarna är på väg i alla fall. Det var en jävla massa blod, du. Ja, mycket för våra skottskada i låret. Han sköt mig, den jäveln. Vem? Vem var det som sköt? Jävlar. Han svimmar igen. Han kanske inte hade lust att svara på dina frågor. Du menar inte att han som sköt har lämnat visitkortet? Ja, det hoppas jag verkligen inte. Hur var det med Virena då? Ja, det gick bort det där. Ja, det är okej. Bra. Vad tror du om det här då? Att det är något sjukt, det är något som inte stämmer. Vadå? Jag vet inte, jag känner det i magen. Nej, du kanske bara är hungrig. Fy fan. Vet ni vem det är? Nej. Är ni så klara så ni kan vända? Okej. Vänd då. Det är Ole Ring. Men varför släppte någon så snabbt? Här släpper vi inga. Vi hade ingen anledning att hålla honom kvar här. Vi kan inte ha folk liggande här i flera dygn för ett litet köttsår. Köttsår? Han har ju förlorat massor med blod. Fanns det blod där så inte var det hans. Han hade knappt förlorat en droppe. Va? Vad är det du säger? Men hur kan... Ja, så måste det vara naturligtvis. Fan, hur dum får man bli egentligen? Ja, fråga inte mig. Vad är klockan? Hon är 5 över. Jag lånar telefon. Är det privat? Ja, nej. Ja, varsågod. Slå nollan först i så fall. Ja. Och hälsa frugan. Ja, hallå? Ja, hej. Jo, nej, jag är vaken. Äter frukost. Ja, fint. Och du? Och jag efter dig. Ja, okej. Okay. Hämtar du mig ikväll då? 10. Bra. Detsamma. Hej då. Thank you.
Honom får du ta hand om. Vi får meddela honom senare. Han kommer inte att snacka. Bra. Då ses vi om... Kriminalinspektör Hassel. Ja. Med vapen. Bra. Bra. Gör så. Vapen? Ja. Man kan ju aldrig veta. Inte? Nej. Hur är det med benet? Jo, det var jag alltså. Mm. Mycket blod. Ja. Och så visitkortet som Ring lämnar kvar. Förlåt. Ja, vi hittade honom död idag. I en bil som jag såg här utanför igår kväll. Vad fan snackar ni om? Smart. Mycket smart. Att du lät dig själv i nedslagen och krogen förstörd så att du själv skulle bli ditt första offer. Det trodde man aldrig. Att det var du som låg bakom hela den här beskydda ligan. Men du fan, du är inte klok. Ja, vi får väl se det. Vi får ta och snacka vidare nere på krogen. Du, lugna. Vänta. Ja. Du har rätt. Det är jag som ligger bakom allt sammans. Men du, jag måste få berätta hur det ligger till. David Sjöder, är han inblandad? Nej, för fan, nej. Nej, men han vägrade betala tills vi hängde upp kärlan i frysen. Ja, det var inte jag, det var Cornell. Cornell, är det så han heter? Den psykopaten som sköt efter mig? Ja, just det, Cornell. Olle Ring då? Han hade sett för mycket. Och så försökte han pressa oss på pengar. Och så sköter du själv i låret för att dölja... För att dölja blodet efter Olle Ring. Ja. Och Sten skedde då? Han var inte svår att övertala att vara med. Speciellt inte eftersom det gällde att sätta dit hans farsa. Svarade du? Men kom ihåg. Det är inte ett onödigt ord. Ljunggren. Bra. Då ska jag lämna över luren till Hassel. Varsågod. Till mig. Ja, det är Hassel. Ett ögonblick. Och så bara det vi kom överens om. Roland! Roland, det är jag. Lugna dig för fan! Lugna dig! Lugna dig! Vi har din tjej. Och det här tar vi igen på henne, förstår du? Och om inte Cornell får ett besked av mig före tre så har du sett henne för sista gången. Vadå för besked? Va? Att du ger oss 24 timmar så vi hinner packa ihop våra tillgångar och sticka. Tänker ni göra? Beror på din snut. Är han smart så håller vi dig dygn. Och är han mer snut än smart så dyker upp som lik.
Det är Roland. Du, jag är på Ljunggrens kontor. Han har erkänt. Han har erkänt att det är han som är ledare för hela den här beskyddarligan. Ja. Men du, de har Virena som gisslan. Vad fan gör vi? Jo. Ja, okej. Okay. Offrar du bruden? Kläm ur honom allt du kan. Det är bråttom nu. Nu sticker vi! Nu drar vi! Vad fan säger du? Nej, du berättar om hotet mot dig, Verena. Då satt jag henne under polisbevakning. Varför i helvete har du inte sagt någonting till mig? Hon skuggar rapporterade ögonblicken. Ja, var är de någonstans? En plåt och skrot ute i Ljunggrens industriområde. Vet du hur de är nu, med Verena? Enligt de senaste rapporterna är hon okej. Hur många är de som håller den? De är tre. Ledaren måste vara den här Cornel, jag förstår att din beskrivning. Och så är det Sten Sjöder. Och så nyttar ju en som håller Virena under uppsikt. Hur har du tänkt gå till vägen? De gömmer sig i övervåningen. In kommer man bara genom det rum där de håller Virena. Den andra leder vidare in i skrothallen. Kanske en lås bakifrån. Pettersson kollar det. Jag har placerat ut prickskyttar och tårgas. Och så går Pettersson in bakvägen. Hur är läget? Lugnt. Allt är under kontroll. Ledningscentralen är upprättad inne på Brädgården, mitt emot skroten. Man kan nå det bakvägen. Alla kommunikationerna är upprättade. Det är bra. Jag tar över nu. Ljunggren skulle lämna besked inom 2 timmar, var det så? Senast klockan 3. Ja, då har vi 18 minuter på oss. Och hur är det med bakvägen? Jag har kollat, jag har gått den vägen. Det går. Det är bra, då åker Roland och jag runt och så meddelar du när det är i position. Jag går med bakvägen. Ja, men vad för dumheter? Jag går med bakvägen, säger jag. Jag går med, Pelle. Jag vill vara med när hos Virena när det smäller. Jag menar allvar, Yngre. Det är inget att snacka om. Vi har bara min tårgasmask. Det spelar ingen roll. Tala om vad man ska göra. Okej, ner över isen här borta. Ruta till nolla, kom. Ruta till nolla, kom. Nolla här, kom. Hur läget, kom. Det är lugnt just nu. Kom. Vi sätter in Hassel på 4. Kom. Jaså. Ja, det uppmattat. Kom. När det är klart så kommer vi. Kom. Det uppmattat. Kom. Klart. Slut. Okej. Allt under kontroll. Då drar vi. Kom. Bara 4 minuter kvar.
Har någon hört något från Rolle? Säga något snart. Ja, jag får kramp. Jag slagar ett nummer nu då. Bra. Bara 54 sekunder kvar. Då sätter vi igång. Position. Jag orkar inte mer. Det måste vara slut. Jag vill hem. Vi ska hem nu. Jag vill hem. Ja, vi ska hem. Vi ska hem. Det är slut. Vi ska hem.